Hej Agnes, av Östersjöväldet. Hej, hej. Ja, vi hade gjort en härlig intervju här förra vintern. Men av någon anledning hittade jag inte den. Vad säger du? Så vi får ju göra om det lite grann. Okej. Okay. Och det är väl bra det tycker jag, för mycket har hänt och du är ju mycket starkare nu ändå. Ja. Och det är stor lycka att vi har haft det här året. Mm. Och här bor vi i den här jordbrolägenheten under väldigt trånga omständigheter. Men samtidigt så har vi varandra och vi kan stödja oss på varandra. Vilket är ju få förunnat och lyckligt. Mm. Och du är ju född i Lettland. Ja. Och du var 3,5 år när du kom till Sverige. Mm. Och då gjorde du det för att rädda livet. Och det var ju... det var ju... 1990. Mm. Och vad hette de? Britt-Louise Mattsson. Mattsson. Och Ruben Mattsson. De hade arrangerat genom Lettiska barnfonden Din räddning. Och Sveriges folk samlade in pengar för att du skulle räddas. Mm. Ja, det var vad jag har hört från Lettiska barnfonden, en av de största insatserna han har sett. Och svenskarna har inte räddat några barn på det viset mer efteråt. Men de räddade dig. Mm. Och det är vi väldigt tacksamma för. För du opererades i Göteborg av Claes von Essen, en estnisk aristokrat. Est-tysk aristokrat som släkte som finns i Sverige. Och ja, det var 11 timmars operation och det gick så bra, men du behövde ju väldigt mycket medicin och livet ut. Så du har haft det väldigt tufft. Ja. Och du kämpar fortfarande med epilepsi och... Och det är inte lätt för dig att leva. Men man får kämpa. Man får vara tuff mot det tuffa. Att det visar en svaga länken. Ja, och så här bor vi i dunder och bråk. Och det finns ju... Hur många är vi här nu? 4. 1, 2, 3. Plus 2 katter som är mina. Och just nu är vi här ju 5. Och det låter massa saker. Och alla har sina viljor. Larsan, du ska vara tyst nu, vi gör intervju, inspelning. Jag tänkte att det är gammal man. Ja, och du har blivit en giftfru. Ja. Och ni bor i det där lilla rummet på 8 kvadratmeter så gott som. Det kan jag säga, inte roligt kan jag säga. Men jag måste säga att det måste ju vara roligt för att orka med sånt här samlevnad i en 8 kvadratmeters rum, så måste det ju vara roligt för att stå ut med det. Nej, du. Jag måste skaffa en egen lägenhet. Ja, men ni hade ju ändå bra med ni har varandra. Men det är ju väldigt svårt som de gör det för er. Du har inte kunnat registrera ens din man på din adress. Nej. Det är helt otroligt. Så, ja, ni har varit i Skatteverket 3 gånger. 3 gånger, ja. Och vad säger de? Att han inte kan skriva in sig på min adress. Varför inte? Vad sa de? Vad ska han göra? Han måste jobba inom svenskt företag. Men han är ju en lettisk man med lettisk medborgarskap och EU-intyg och... pass och ID. Så han får ju jobba här, borde det ju gå. Men på
svenska företaget tar de inte emot honom. Nej, han har inte svenskt nummer, personnummer. Och där säger de att han ska vara folkbokförd här och han behöver nummer för att få jobbet. Mm. Så det blir en sån där moment 22. Mm. Att de alla skickar runt honom och han kan inte få jobb. Nej. Och ni har ju bott tillsammans nästan i 1,5 år nu. Och ni har gift er. Mm. En månad sen. Mm. Grattis. 13 januari. Ja. Ja gud, det är ju precis en månad idag. Mm. Grattis, du kan ju gratulera honom också. Mm. Och men det är tufft för er. För vi får ju försörja honom helt enkelt. För, han kan inte få jobb. Nej. Och samtidigt ser vi ju alla flyktingar som ankommer här och de får ju allt de vill ha. Mm. Men vi som är från den här Vikinga Östersjö området. Ung viking får sitta här och plågas. Och vi får svälta allihopa. Det får inte bli så här mer. Så vad vi har gjort, vi har ju helt enkelt startat ett vikingaföretag, eller hur? Ja. Och dessutom har vi ju sett att i skogen så förfaller ekarna som övertas av stora fortväxande granar. Så Martin, han är ju en erfaren skogsbrukare och han har arbetat med skogsvård tidigare. Mm. Så han är ju som skapt för det här, för att rädda ekarna här i Jordbrotrakten. För han har ju jobbat på vår gård i Lettland innan Nordea-banken snodde vår gård med deras fusk, pengar och korrupta uppköp av domstolar. Men i varje fall så har vi ju sett hur väl han skötte vår skog i Lettland. Och nu ska vi se till att han får sköta skogen här. Och ni båda har ju ordnat det här urfolksföretaget som heter Vikinga Eken. Hur känns det? Skönt faktiskt, att hjälpa till naturen. Ja, och återskapa det som fanns här. För folk här har ju vårdat ekarna alltid. I tusentals år har de stått stora och vackra. Ja, så vad heter det här företaget som ni har skapat? Vikinga Eken. Och på engelska? Gotlands Viken. Vikinga Oak. Viking Oak, ja. Ja. Mm. Och så det ser vi fram emot. Vi håller på nu med länsstyrelsen och Haninge kommun att ordna så de inte straffar er för att ni gör så heligt arbete, eller hur? Mm. För det är ju vanligt att så fort urfolk vill sköta sina förfäders markområden på ett hedniskt sätt så blir folk straffade. Och här är ju fråga också om Jordbro gravfältet där som är egentligen ett urfolkskultställe. Urgammal, en av de mest imponerande arkeologiska fynden och den bevittnar hur stark Östersjövälde fanns här tusentals år tillbaka.
Och det här är Jordbro som vi har fornlämningarna där under de stora stenarna och stenrösen. Men det håller på att växa igen med stora tallar, eller hur? Mm. Så vad tycker du, vad ska man göra med de där tallarna? Hugga ner dem så de inte är där de inte ska vara. Precis. Så vi skulle kunna ta ut ungefär 8 av 10 så det blir glesare, eller hur? Ja. Och så ska vi ju se till att skapa... nio naturrum där. Där det kan finnas en halv för Thor, en halv för Odin. En björk. Backe. Det finns så vackra ställen där. Mm. Så det kan, vi kan lägga fram vackra stigar så folk kommer åt naturen på ett bättre sätt. Och barn och kvinnor känner sig trygga i skogen. Mm. Ja, så det ska bli underbart att ni tar hand om det här. Ja. Och... sen har du ju gått och blivit helt oväntat för mig. Har du blivit en DJ i Skogås? Ja. Och de tar och du sköter det hela varje fredag och lördag. Ja. Hela kvällen långt. Ja, jättekul. Hur gick det till? Nej, men jag upptäckte en dag när jag var där att DJ:n, han som står i kassan, eller inte kassan men där var man köper dricka, att han skulle vara DJ samtidigt. Jag frågade honom, hur kan du göra två saker samtidigt, det går inte att dela dig i två delar. Så jag frågade honom om jag kunde få vara DJ den kvällen, och då tyckte han det gick ganska så bra, men jag sa att jag skulle fixa bättre musik och nästa gång blev det mycket bättre. Så jag fick ju beröm och då ville han ha mig kvar där och fråga mig om jag ville jobba där varje helg. Ifall det inte kom något i vägen. Ja, men du får ingen ersättning så? Nej, men jag tar istället för ersättning dricka och vad heter det, att man får beröm av de människorna som dansar och blir glada av att jag sänder bra musik. Ja, plus att det jag blir... är också bra på att ta emot kunder, människor och så. Deras önskemål, ja. Ja, exakt. Som inte andra är, tyvärr. Ja, du är ju jättebra på att sprida glädje och det är någon slags gåva du ger till den här, det här stället. Vilket är ju väldigt fin ställe faktiskt, Skogås Brasseriet heter det, va? Brasserian. Brasserian. Så ni alla välkomna på fredag och lördag, det är fin disco som Agnes håller på där. Och det finns karaoke där och det är ju också killar som egentligen är en arabställe egentligen som ägs av araber. Men det i dessa dagar det finns ju inga andra ställen här i Haninge så gott som. Och det är ju gott att vi kan finna varandra där och ha roligt tillsammans. Ja, absolut. Och dessutom så, det blir ju bra träning för dig, för vi hoppas ju så småningom att vi bygger upp här ett Östersjö urfolkstempel. Mm. Och dessutom kan vi ha en hel världs urfolks folkhögskola där. Och det har vi ju planerat att göra. Och då skulle ju du kunna hålla sådana där Östersjö urfolks sammankomster och även diskotek med Östersjö urfolksmusik. Ja. Och medborgarnas. Det skulle ju vara underbart ifall vi fick igång den här utvecklingen. Och så har vi ju infört också våra egna urfolkspengar som heter, istället för pengar är det oxa. Det är inte pengar, det är oxa. För det är inte skuld. Och det skapar urfolk själva och bokför det i föreningen, urfolksföreningen, och det konverteras av fullmäktige. Ledamöter som är folkvalda. Och
Ja, och på det viset har vi ju skapat också till, till den här skogsverksamheten också. Fast det kommer ju vara bärande bara på försäljning av tallarna. Mm. Men vi har ju skapat också urfolkspengarna. Där ser ni hur det fungerar. Det här är ju bolags. Skapande. Och då har ni skapat 111 000. 111 World Indigenous Runes till det. Och det heter ju Gåvogille Vikingaeken. Det är ett, en förening egentligen. Ja. Och det är ju i svenska kronor, det är lite mer än 1 000 000, va? Mm. Tror du det kommer räcka? Det får vi se. Det kan ingen säga innan jag har fått reda på hur mycket allting kommer kosta. Ja, man vet ju inte än hur det kommer. Vi hoppas ju fortfarande att kommunen och länsstyrelsen kommer hjälpa till med stöd. Mm. Men det kan hända att vi måste vänta ett tag tills de börjar konvertera urfolkspengar. Mm. Och sen, det kommer ta ett tag innan man kan sälja virket. Mm. Och få några intäkter. Men den som inte tar i sig i det här jobbet kommer inte att få det utfört. Nej. Och jag är väldigt stolt att du har tagit åt sig den här uppgiften. Mm. Och jag känner att du börjar axla värdefulla uppgifter och det gör mig väldigt lycklig. Mm. Och sen är det ju så att vi bor här så trångt, så hoppas att ni får den här lägenheten också som ni försöker få nu, du och din man. Ja, verkligen. Och att han kommer att kunna bli folkbokförd med dig. Mm. Och få kunna arbeta på en svart, på en vit arbetsmarknad istället för att tvingas göra några svarta arbetsuppgifter. Så som Skatteverket faktiskt uppmanar honom att göra genom att inte folkbokföra honom. Det är väl märkligt? Ja. Det är helt otroligt. Och så har du ju sett också hur de här människorna bor här, de som jobbar från, som bor på konstiga ställen och jobbar på svart arbetsmarknad. Ja. Det var förskräckligt, va? Ja. Det är stora, vackra Östersjövikingar som bor i 10 stycken i ett rum. Mm. Ihoptryckta. Utan sina familjer och så jobbar långa dagar för litet ersättning. Det här är förskräckligt. Och så jobbar de faktiskt också i arabföretag. Mm. Det är helt otroligt hur det har blivit. Så ska vi inte ha det. Så nu ska vi återställa Östersjöväldets urfolksordning. Och tack att du är med och gör stora insatser i detta. Mm. Är det något mer du vill berätta? Nej, men jag hoppas på att vi kommer få den här lägenheten så vi kommer liksom få göra vår familj och så lycklig. Ja, så mycket. Och mina katter två som vi bor tillsammans med. Ja, men du vill ju skaffa barn också. Ja, exakt. Det är ju grevens stund att göra det. Ja. Du är ju ändå sedan mer än 30 år. Snart 31. Precis. Och det är väl märkligt att du har inte fått dig egen lägenhet under de här åren. Nej. Och du har ju haft två stöd- och servicebostäder. Beroende på att du har ju ändå varit opererad och har vissa hälsofrågor. Men inte fick du mycket hjälp där inte. Du fick ju kämpa alltid ensam. Ja. Och vad var det där? Man fick inte ha en kille där, va? Nej, inte ens familj inom det området. Inte ens jag kunde övernatta där. Nej, ingen kunde övernatta. Tänk
hur det är i Sverige. Det är förskräckligt hur det har blivit. Det här är någon slags... Det är som en lek för dem. Det är lidande läger istället för hem. Och... no more. Nu ska vi ha det bra här. Ja. Nu ska vi återskapa kärleksordningen. Mm. Det ska vi göra tillsammans. Mm. Och då kan ni få i Östersjöväldet skapa ni själva urfolks människor egen oxa värd cirka 10 000 svenska kronor i månaden utan en arbetsinsats. Sen får ni 20 vir i timmen, det vill säga cirka 200 spänn i timmen för arbetsinsatser som ni utför. Eller ifall ni studerar är det lika stor ersättning. Ni kan få pension där. Ni kan få vårdersättning, omvårdsoxa finns det också ifall ni vårdar barn eller äldre människor i era familjer eller andra åkommor, drabbade människor. Så vi håller på att bygga ut urfolksordning. Och vi har etablerat Indigenous World Order Bank of Gotland som ersätter dollarbanken som har drivit oss i det här förskräckliga slaveriet som vi befinner oss. Så alla urfolk i hela världen kan bestämma själva numera. Man behöver inte vara slavar längre. Så ta bara för er på loveorder.info. www.loveorder.info. Slaveriet är över. Ifall vi orkar och tar för oss. Mm. Ja, må gudarna vara med.